Kungen besökte E1s övning i maj. Och besöket började vid Såtenäs där kungen tittade på skjutningar på Såtenäsmålet på Hattefuran. Och sen åt man lunch tillsammans och begav sig sedan till Härslösa fältet för att titta på klargöring. Frågan är om vingen är riktigt ren där. Och medan kungen vandrar bort här på förbindelsebanan